Oh yeah, ny dag, nya grejer att fixa med grävmaskinen. Precis. Vad fixar vi med nu? Eller vad ska vi börja med här nu? Vi ska ge oss på att byta till en delad tätning tänkte vi här. På liftkolven. Där uppe. Den är lite klabbig och lite blöt och så det är ju dags att ta tag i det. Så ja, det är väl ingenting att stå här och köta om. Det är väl bara att sätta fart. Exakt. Yes, let's get to it. Powered bara. Ja, det är ju en liten bit upp där. Och kanske inte jättesmidigt att stå på stege. Nej, det är bättre att bygga något lite mer permanent tänker jag. Så man kan jobba lite vettigt. Ja. Så vi ska greja med det nu. Yes. Yes. Så, får du prova den? Ja, det är det finaste bygget kanske. Jo då. Det funkar väl. Det är ju lyxigt jämfört med en stege. Väldigt lyxigt. Har du? Det var annat. Ja. Lite för hög nästan. Ja. Det är som ett himmel. Det är sant. Ja, det där känns ju lite... Jo, jag tänker lite Ja, så här kallavfettning här. Ska vi filma lite hur det ser ut? Ja. Ja, här är det lite klabbigt. Jag har till och med funnit där på... Ja, men det är jätte... Så det är ju på tiden att byta lite tätningar. Ja, det var ju smörj också. Gammalt klet. Ja, men det var nog det som var det mesta här. Jag får nästan börja sprita eller springa på. Ja. Nästan börjar få att skrapa med det. Ja, men jag skulle nästan haft en typ lavramejs eller något. Japp. Jaha, men nu börjar det rent snyggt här ju. Ja, nu kan man till och med få ner insekten i de här. Jag har hittat en fin nummer 14 där. Men jag behöver typ något enmetersrör eller vad. Jag kan ta det som ligger där. Ja, Jag får lite häv. känns som vi behöver förlänga lite. Ja. Men nu ser man i alla fall att det sitter lite skruv och bult där. Jag ska bara testa det till kollegan. Vad gött. Då får vi sätta på röret. Ja. Det tänker jag. Nu var inte ska krossa rutan också. I och för sig så behöver den ju bytas men den håller ihop så det känns lite onödigt. Går det? Det går bra. Då var de här lösa insektsbultarna i alla fall. Det är nice. Vi tar och knackar det här lilla låsbläcket som vi har här runt vad kan det vara, 13 mm skruvarna också. Så ska vi göra loss dem. Nice. Där kom det lilla låsbläcket. Hur går det för dig? Det går bra. Du har alla skruvar lossade. Har ett litet glasspaket till det här med. Synd att det var tomt. Ja, jag firar efteråt, inte nu. Nej, precis.
Men det är vad jag brukar säga, man ska ju ta ut segern i förskott. Ja, men hellre att vara glad en gång för mycket. Det har man åtminstone varit glad. Ja, exakt. Ja, det är sant. Tänker så. Ja. Mm. Ja. Det här med spärrnyckel har inte kommit till byn än. Nej, precis. Men kanske man kan få när man fyller år. Ja. Och sen det funkar bra utan. Hyfsat. Så. Glasslådan please. Yes. Ska vi ta lite mer bromsrengöring där kanske när du är på botten av låsfläcken. Ja, det ska vi göra. Vänta lite. Körsegrant. Just det, ser man tätning. Har du lite i den brickan? Mm. Ska jag rengöra lite till här under. Jag blunda. Mm. Du skulle kunna sätta fast den i så nära. Den kan hänga Ja, där uppe. binda upp den. Det är bra, det ska vi göra. Sista skruven. Mm. Åh, ändå fina gängerna. Det märks att de har man inte mäckat med sig. Nej, det är inte så ofta. Oj, kolla här. Där ja. Där ja. Ja. Jag tror inte vi behöver ta isär så mycket mer än så här. Ska vi ha upp Piece tätningen och of grejer lite? cake. Säg inte för mycket nu. Nej, jag vet. Men vi har ändå gjort ganska mycket med den här, så att det känns ändå som att även om det här krånglar lite så ska det ändå gå. Kan ni väl ta det lite? Vi tar lite under till här. Ja. Yes, yes. Är de delade? Nej, de är redan söndriga. Oh no! Ja, det var... Ska vi lägga ut på pallen och kika ut på dem? Nu hoppar ni här. Ta den här fina lappen under. Ja. Så här. Da-da, da-da, da-da. Kolla så bra. Kolla så bra. Snyggt snitt. Så det känns ju som att det här var så här. Fuck, den gick av. Ja, men vi säljer den som ett delbart kit. Det är business. Ja. Det är som... Nej, ska inte säga, man får inte nämna massa reklamgrejer. Så jag ska vara tyst. Gud, det här är till och med... När de har sågat sönder dem till och med... Dåligt. Ja, det blir nog bra. Det gör det. Och hur ser det ut här uppe, sa vi? Det ser så bra ut så. Det är en liten skarv där klockan. Ja, här tror jag det var. Där ser man. Så ja. Nej, men då tar vi och plockar isär lite så får vi se hur det ska sitta där. Mm. Den här sitter ju allra längst upp i bröstet som man kallar det, själva locket. Sen är det väl mer eller mindre i den här ordningen. Så. Och som jag inte minns fel nu så är det viktigt att skarvarna ska ju inte, såklart inte ligga mitt för varandra, det ska ju förskjutas. På något vis.
Ja, på något vis. Inte jättesvårt. Kör vi. Ja. Ja. Nästan att jag hade velat bonka i. För där får man ju Ska tag den med gamla den. tätningen upp nu? Och jag tänker att jag kan bonka till den. Kolla, det går ju ändå upp. Om man köttar i den här lite med... Jajamän. Oj, kolla, lossnar det. Ska vi ta bort den här ringen? Det är lite plåtskydd där också. Ja, jag känner att jag inte ska slå till här. Spara lite kortstången. Där ja! Kolla! Ja, det märks ju att man har bakat surdegsbröd och sytt klänningar sig. Ja. Kan sådana här grejer. Det är nytta det. Ja, det. Du kanske vill ha skruvmejsel jag. Den är så stackig. Jag tyckte att det var väldigt bra att ha för den sitter lite i spänn, gubben. Jag kan hålla grejen om du vill. Jag håller det. Jag kan dra lite samtidigt. Ja, jag kan göra det. Kolla så bra. Så man kan ju säga att det har varit en delad här tidigare. Fint snitt där. Ja. Ja. Ska vi lägga dem nu så jag har koll på hur det ska sitta? Ja, det är så annars kommer jag komma glömma. Jag ser, vi har det på film. Så en skarp T någonstans. Ja. Se här. Den är inte där i alla fall. Ser du där? Jag får ta och lysa lite här. Där är ju något. Där kanske den är, eller? Ska vi sitta där? Jag har dragit in några träskruvar där. Så ni kan jobba upp han. Jo, vars. Oj. Ta lite för denna med hit. Jag hade tänkt det. Jag tänker att det här går bra. Kolla, det var ju det jag sa att det var. Inte dåligt. Nej. Men hur låg den förra då? Vad sa vi den var? Det var här va? Det var inga 90 grader där då. Det var 90 grader på den tiden. Så kan jag göra. Har du snart dags för montage ju? Kul! Jag tänker att man får göra sådana här arbeten som ändå flyter på hyfsat. Oj. Vad sa du? Tänk att det flyter på hyfsat smidigt. Hyfsat smidigt, det gjorde det ju ändå. Ja. Sen att den lossnade, det är en annan sak. Jag bara... Jag har inte gått på gymmet idag heller. Ja, exakt. Peta inte ut ögonen på dig. Nej. Tada! Snyggt. Oj. Kolla, det här var lite mer en S... Man tyckte den här. Den har varit lite noggrann här menar du? Ja, jag tycker det. På 90-talet. Ja men då torkar vi rent här lite till och sen så tar vi och trycker in ner tätningen. Ja. Nice! Skitbra. Ja men då var de gamla tätningarna borta ju. De ligger här. De ligger där. Och då har de nya. Ja, de nya. Nu ska vi ta och fetta in dem lite. Det skadar inte. Nej. Jag har till och med förberett lite smörj där. Precis som en tv-kock. Precis som en tv-kock. Nu är det inte kungen som ska ha det så du kan Bara drottningen. ösa på lite tänkte jag säga. Det är gött att mäcka, de är lite så halvtrött. Jag tycker att det här är så jävla gött mäck, för det är så litet mäck. Alltså jämfört med vad vi har Lite, på. det är ju en superfet kolv. Jo, men alltså det går så snabbt ändå ju.
Det ska vi inte säga för mycket. Det hinner krångla till sig här rejält. Ja, men det här med delad tätning, det är ju nice faktiskt. Väldigt nice. Jag tänkte först när vi pratade om det här att oh no, vi måste plocka ner skiten. Det är som på traktorgräven, bort med kolvarna och Exakt så tänkte jag. kolven från kolvstången. Och... Ja, men så det här är ju bara piece of cake. Det är nice. Typ. Så. Ja. Jag tänker ta en åt gången eller? Så är det ju allihop där. Men den här kan jag väl ändå få sätta fast här lite. Okej. Jag kan ju bara få trycka ner den. Så, sitter den där. Jag klappar till med den här. Oj. Det är lite mindre friktion med den skri kanske. Mm. Det finns inget gästdiskmedel till detta. Nej. Så. Nice. Nu tänker jag att jag lägger det här ovanpå. Det ska jag komma ihåg nu. Inte jag pillar på den sen. Så bra. Körs så bra. Körs så bra. Jaha. Ska det i också? Ja, jag tänker att jag hade velat... Jag skulle egentligen ta den här. Jag vill ha... Jag får pilla lite varje. Känns som att... Har du köpt något planteringsverktyg eller vad är det? Eller är det, vad är det för att du har det i? Smykborste. Nej, målarpensel. Gammal pensel? Ja, jag tänkte att man vill ju inte ha något vasst. Nej. Som förstör något. Jag vet inte. Sten kanske behöver ha en liten träklubba eller något där. Ja, jag tänker att man vill ju jaga iväg. Jag tror jag ska hämta en liten nätthammare och en liten plastbit eller en träbit där. Ja, det kan vara bra. Nu har vi ju fått i tätningen lite grann där. Mm. Lite ojämnt, så vi ska testa att lägga på locket och kanske pressa lite med det. Försiktigt. Så det gör vi. Testar. Ja, men det ser bra ut, den rätt upp sig där. Försöka hålla lite jämnt och snyggt runt där. Man får ju ett jämnt tryck på tätningen så det är inte fel faktiskt. Ja, just det, man kan ta hjälp av det man redan har liksom. Jo. Den kryper ner väldigt snyggt där. Ja, men det är kul. Lite pillig och fi var det ju. Ja, Lite gamla penslar och grejer där att trycka med så... precis. Någon majsen. Ja. Inget vasst Och i alla fall. typ 4 händer. Ja, det är rätt gött faktiskt. Ja, men då drar vi ner den lite grann här och sen så lyfter vi och så på med nästa. Mm. Gött. Yes. Ja, men då har vi ju dragit ner den i botten här. Mm. Så nu har vi pressat ner tätningen en del. Ska jag ta skruvarna? Kolla där. Ja, nu kan vi sätta på nästa. Dags för nästa. Ja, då behöver vi ju ta upp den här. Låsa fast den. Tada! Nice. Och så nästa där. Vi kör väl 90 grader så tar vi den lilla ringen 90. Jag vet inte varför man inte skulle kunna ha 180 för sig. Men det står väl minst 90. Nu ska vi sätta den typ här då. Ja. Eller lite typ där. Yes. Den känns som att det är Nu lättare. har vi bara... Kolla. Jävla starka. Nej.
Och då är det bara ringen kvar sen. Ringen och locket. Jag tänker att det här vill vi nästan trycka ner, så ska vi ta ner den igen eller? Ja, vill du ha med ringen direkt eller? Jag vet inte. Jag tänker den ligger inte helt här, så därför vill man få denna kanske på platsen. Jag vet faktiskt inte. Ja. Vi tar ner locket och sen så tar vi, trycker ner lite grann så den blir spikrak. Så lägger på ringen. Så. Vanligt. Så, nu behöver jag mina... Vad är de nu då? Pröv. Thank you. Perfekt meckaväder det här ju. Ja. Fint så här är det senaste. Inga mygg heller. Himla gött. Ja, det är riktigt gött. De är jobbiga något med jäklarna. Nej. Säkert bra till något, men inte till sällskap när man mökar med grävmaskin i alla fall. Nej. Verkligen inte. Ta dem. Så tar vi dem. Ja, jag kan sätta dem. Kolla så snyggt. Det var bra. Då ska vi få med den lilla. Japp. Nu lägger vi den förskjutet också, den skarven. Mm. Och den passar ju fint där va? Nej, det gick inte. Nej. Det ser ju snyggt ut. Var har du skarven nu? Den är här uppe. Gött. Jag är inte helt nöjd. Den håller så. Ska liksom vara i den. Ja, men vi kan lägga på locket en gång bara. Så bara lägger på det en gång tänker jag. Få ett jämnt tryck. Utan att fresta massa. Då ska vi liksom inte... Nej. Då ska vi vara fast där igen. Och pilla lite på skarven där. Ja. Så, då är det bara skrapringen kvar då. Mm. Nu har vi dratt de bultarna rejält. Jaha. Så, ska vi hitta någon skarv på den med och sen ska vi lyckas pilla upp den. Har vi den där kanske? Jag tänker det. Har han en liten skruv eller? Eller ska vi borra i sig där som vi gjorde innan kanske? Nu gick det lite fort igen Karolina. Men det gick bra igen. Det är nice. Tada! Den hade gått några år till. Ja. Han håller på att krångla med sånt här. Ja, jag tänker att jag vill torka lite här. Yes, Det är ganska så curl. det var ett bra beslut. Ja, jag tänker det. Oj. Synd att jag ser inte riktigt. Var det någonting om klinisk miljö eller så? Precis, där ska man göra en klinisk ren miljö.
Vi gör det i den blå maskinhallen. Jo. Skitbra. Tänker jag. Ja, men det blir gött det här. Då är den nya skapningen på väg in där. Jag är inte riktigt där. Det ser ut på din sida. Nice. Tänk att det är bara där och vi trycker se lite. Kolla lite där. Oj, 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 oj. Så himla bra. Ännu en grej att sätta upp på CV:t. Dina fina låsbläck. Det blir snart skitiga igen. Ja, det är så. Du menar alltså att vi ska använda maskinen igen och slita på den igen? What? Det går så fint nu, så mjukt. Oj, nej, tappa ner den. Varför då? Varför jag tappade ner den? Nej, det vet jag inte varför jag gjorde det. För att jag är klantig kanske. Och för att du ska få motionera. Du hoppar ner, studsar ner, hämtar den. Studsa. Som Bumbibjörn. Jag vet inte om jag så typ. Ska de vara... Ganska säker på. Att de var så här. Så det ser man här. Där Ja, är exakt. lite. Nice. Nu kan vi inte hålla där lite. Vi släppa. Ja, men då ska jag väl studsa ner och hämta den sista bläcket. Yes, do that. Låter man spärra. Det var en riktig pärla det här. Jag eller grävmaskinen? Det är såklart gumman. Ja, ibland så. Jaha, då är det bara att dra det sista och sen så Slå upp bläcken. låsbläcken här, ja, precis. Den här behöver man inte dra så hiskligt tänker jag. Det är små M8 som håller skrapringen. Den lär ju inte lämna den här kölven. Nej. Nej, ja, ja. Inte. Jätte. Ta-da! Kolla så grant va? Det blir så bra! Riktigt gött. Ja. Ska vi... Ska vi lossa ställningen? Ja exakt, ställningen ska vara...
la gött ut. Ja. Ah. Oj, oj, oj! Ser det bra ut? Så vackert! Gött meck! Gött. Ja, det var fint kvällsmäck. Det var riktigt lyckat. Ja. Men då får vi väl säga tack för att du har tittat. På återseende hoppas vi. Yes, ha det gött! Hej då!